Kvarnby IK har tappat i princip hela truppen och fått fylla på från sina framgångsrika juniorlag. I stort sett ett U19-lag med en rutinerad målvakt bakom sig i form av Robin Armand. Det kommer att bli tufft för ungdomarna att hävda sig på den här nivån och säsongen 2019 kommer att handla om att överleva Division 3. Oddset. Kvarnby att hålla sig kvar, inklusive kval, 3,50.